dansare. Skämt åsido, eller hur? Det är alltid bra om man klappar, så kan man liksom smygarna och dricka, så behöver inte ni se det. Nej, men vet ni vad? Det är så himla kul att få vara här. Ja. Det är verkligen en ära, det är så kul att ni vill dela den här kvällen med oss. Och det är så fint att se den här stoltheten och lyckan som jag och alla vi ser, att ni har era ögon och ni ser era barn. Och ja, tillsammans här vill vi skapa den här att allt är möjligt, du ska vara som du är, det finns ingen prestige. Och det gör det ju inte för er heller. Så om ni då är så här konsertproffs och vet hur man ska agera på en konsert, visa era barn det då. Ta detta tillfället i akt att verkligen visa det och inte säg. För barn gör inte det föräldrar säger, de gör det vi gör. Därför ska vi göra det här ikväll. Exakt. Och det finns ju inga gränser på vad som verkligen finns. Så jag tänkte fråga er tjejer, vad tror ni att vi kommer se snart? Över hela taket. Kan det vara en Kan det vara en måne? Om alla tittar upp. Kolla upp nu.